Följande funktioner är definierade för alla reella tal. Rita grafen till funktionen och bestäm värdemängden. Så jag trycker på 5 och så skriver jag 1,2 upphöjt till x. Sådär. Och så sen så väljer jag Shift V Window. Och så sen så väljer jag här då från minus 10 till 10. Sådär. Väljer Draw och då ritas den där upp. Jag trycker på Shift Zoom. Och så väljer jag Auto för att få med allt. Och då ser jag att den ser ut sådär. Kan trycka neråt lite grann. Så ser jag att den här kurvan, den verkar aldrig skära x-axeln. Men däremot kan det komma hur nära den här x-axeln som helst. Och åt andra hållet så sticker den iväg uppåt på det här sättet. Så det betyder då att den här värdemängden, den är ju då alla positiva tal då från 0 och uppåt. Men den kan aldrig komma ner till 0, så därför är den lite större än 0. Så svar, den här värdemängden då, är då att vi får y-värdet ska vara större än 0. Den får inte vara 0, men den får vara hur nära och så sen kan den vara hur stor som helst.